Ja. Idag gör vi Sveriges största kommunstädning tillsammans med Städa Sverige. Ja, vi vill rädda miljön. Ja, vi vill rädda miljön. Här finns det plats. Det är tack vare våra kunder som har köpt våran miljöplastpåse. 1 krona per påse går till projektet. Det är helt otroligt vad mycket skräp det finns. Mycket mer än jag kunde tro. Använda blöjor. Ja, vi har hittat på att använda blöjor. Vi hittade en påse, så här, en vanlig så här, plastpåse man har i köket med bröd i. Det var jättekul. Glas, oj. Jo, jag har hittat morot. Aldrig förr har så många städat på en och samma dag i en och samma kommun. Sällsynt skräpfritt blir det i den här kommunen. Och det är inte bara så här för människor eller för att vi är bra för miljön, utan det är för djuren också. Det är ganska roligt bara att gå runt och ha det ganska gött och bara städa helt enkelt. Alltså vi är den generationen som får uppleva uppleva konsekvenser. Ja, precis. Av vad vi gör mot världen.